We've been doing squats, body on the dock, take off every... Sämst tränad, oj, det är Duggen tror jag. Ja, det vet jag faktiskt inte. Ja, du. Det ser ut som att det är Emil Kruse i alla fall, men jag vet inte. Nej, det vet jag inte heller. Ja, vem är sämst tränad? Julle får den. Kruse. Ja, du. Jag vet inte, jag får passa på den. Sämst tränad. Oj, sämst koordination av Emil Kruse i alla fall. Oj, vad svårt. Det är nog ingen som är sämst. Nej, jag ser... Det är skitsvårt att svara på. Då säger jag... Ja, Danne. Jag tycker vi inte har någon. Jämn bra allihop. I'm sexy and I know it. Alla är sjukt bra tränade. Sexy and I know it. Sämst tränad. Kruse. Nej, alla är bra tränade i laget. Sexy and I know it. Ja, du. Bra fråga. Nej, jag vet fan inte. Kruse, han är målvakt. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body.